Vi är många som jobbar hemifrån nu för tiden. Smidigt, eller hur? Men har du tänkt på IT-säkerheten där hemma? Mm. Det är nämligen väldigt enkelt att ta sig in på hemmanätverket om du inte har säkrat upp det. Men tänker du, det händer inte mig. Jag har ju lösenord på allting. Tyvärr så räcker inte det. En hackare kan lätt knäcka ditt lösenord och ta sig in. Så hur gör man då för att säkra upp hemmanätverket? Först och främst så behöver du byta lösenord ofta. Både standardlösenordet till routern och till det trådlösa nätverket. Ett tips är att göra det varje kvartal ungefär. Kom ihåg att ha olika lösenord för routern och till det trådlösa nätverket. Har din router ett separat gästnät? Aktivera det och be familjen dela det med sina vänner, istället för det som ni själva använder. Se också till att din router är uppdaterad. Så fortsätt gärna att jobba hemifrån, men se till att du jobbar säkert.